Tranås är också en intressant motståndare. Det är ju en också av de här lagen som förespått och ligger där uppe i serien. Och vi har ju mött, som vi sa innan, här väldigt tuffa lag. Och det här blir också en tuff utmaning för oss. Tranås kommer väl, om jag har rätt koll, så kommer de från en förlust. Och vi kommer från en förlust. Så att det blir en batalj, tror jag, om dels om poängen och vinna givetvis. Men också så tror jag att det här kommer bli en väldigt bra match. Tranås upplever jag som ett lag med goda vanor och ett bra spel, och det känner jag också att det passar oss väldigt bra. Jag tror det kommer bli en väldigt välspelad ishockeymatch i Kungsbacka, och jag tror att det kommer bli en jämn match också. Så att det ska bli spännande att stå vid sidan och se vad vi hamnar i den här matchen. Ja, vi är väl som de flesta lagen som har spelat på matchen nu, lite sargade och lite skavanker här och där, men vi inga stora grejer, utan lite småskador och sådär har vi haft, och någon har kommit tillbaka och så vidare. Jag har svårt att liksom uttala mig vilka som är i spel, men jag vet att Johan Holmberg var tillbaka mot Nybro och är i spel, vilket känns väldigt bra. Vi har Jakob är fortfarande vid sidan med två stycken skador som snart är utagerade och kommer komma i spel. Vi är väl i stort sett full trupp. Vi har tränat väldigt bra. Vi tränade, hade kanske den bästa träningen i år dagen innan Nybro. Och sen toppade vi det igår faktiskt dagen efter Nybro med lite sömn och så vidare, med en jättebra träning. Så att vi är väl förberedda. När det gäller Johannes så vet vi inte riktigt, utan det är match för match hur det ser ut i Frölundas trupp och så vidare. Men vi tar han om vi får han såklart, och spela med honom, så att det är inget snack om det. Men vi känns som att vi är väl förberedda. Det känns som att vi har kunnat träna med bra kvalitet hela veckan, trots en lång bortamatch och sådär, så att det känns spännande. Målvaktsspelet har varit väldigt, väldigt bra på bägge. Vi spelade i Bergvik två matcher i rad och gjorde det storstilat mot Kristianstad och Sävsjö borta. Sen kom Henke in och gör sin hockeyettan debut faktiskt mot Vimmerby hemma och spelar fantastiskt bra. Bergvik får en tuff uppgift nere i Nybro och hanterar det på ett väldigt fint sätt. Så att vi står inte och faller med målvaktsspelet direkt, utan tvärtom. Vi har två pigga målvakter redo för spel. Och vi får se hur träningen ser ut ikväll, så att alla är hela och friska och fräscha. Så tar vi beslut på det, vem som står ikväll då.